out the door, always looking around for more. Didn't know it, had everything I needed. Try to give me all the clues, hoping I would see the truth. Ja, jag verkligen älskar dahlior. De är alltså den här färgklicken som är i trädgården. Men vi har haft 3 dagar med riktigt storm alltså. Vindbyar på ungefär 20 sekundmeter och ösregn som man känner att herre jäklar. Och det är klart att det har förstört en del av dagarna. Så är det. Skittråkigt verkligen. Den här delen, om man säger så, den har ju ändå klarat sig bäst. Man ser ju ändå att vinden har fått tag i blommorna och verkligen ruskat i dem. Men de har faktiskt klarat sig riktigt bra. Så att det här behöver vi inte göra något ingrepp. Och så här är det varje år. Man är aldrig liksom förberedd på det här. Man vill ju egentligen att det ska blomma året om. Men så är det ju inte. Det funkar inte, jag vet det. Men ändå är det väldigt tråkigt. Men det är en process. Man får se det som att ja, nu var det som vissa dahlior som behöver då få gå och knoppa sig. Alltså man får klippa ner dem, gräva upp dem, förvara dem. Och så får man njuta av dem nästa år istället. Men den har inte varit nådig den här stormen alltså. Den har verkligen fått sina offer och skördat dem. Men, ja. Vi har ju några dahlior kvar i alla fall som vi kan njuta av några dagar, veckor till. Tills frosten kommer eller nästa jäkla storm. Så det vi tänker göra nu det är egentligen att vi får klippa ner de här som ligger ner. Vi klipper ner dem och sen gräver vi upp dem och så får vi se hur stora knölarna har blivit. De kan ju bli monster va? Jo. Ja. Stora. Mucho grande knölisar. Så att vi tar och klipper lite. Så vi bort den här. Ja, de är jäkligt grova alltså. Ja men kolla där nere. Ja. Det är ju, jag tror... Det är ju en hel. Här nere. Och där kommer den knöl därifrån. Ser Ja du? just det, precis. Det är från den dahlian bredvid där ja. Nej, innan. Ja precis, innan där. Mm. Innanför. Yes. Gör den. Man klipper alltså en 5-10 centimeter ovanför marken om man säger så. Och det är riktigt. Men vi kollar hur långa de är. Skottsadda! Vänta lite, fan. Den var tung. Verkligen. Jag tror Den inte är, de ska vara så här långa. den är högre än dig älskling. Ja men jag är ju typ 1,4 Ja just det. och en halv. Ja okej. Ja, det är långa. 1,64,5 och den är ju längre än dig. Är fruktansvärt Så att de här är ungefär 1,80 då kan man säga. Nästan 1,90. och alltså de ska inte vara så här långa. De skulle- 1,30 tror jag. 1,30 skulle de vara. Ja, Men men. man kollar det. Men de får ju mycket kärlek också. 100 centimeter. Alltså 100. Ja, alltså den här dahlian ska... Det är ju en suss hög. Ja, en vi suss säga. hög. Men den ska alltså vara 1 meter hög egentligen. Cirka. Och ja, de verkligen trivs här. Och vi trivs ju med dem också helt enkelt. Även om det är tråkigt när de är tvungna att gå. Ja, jo, det är det värsta. Men det är ju som sagt en process. Det här måste man ju även göra. Skittråkigt. Men de är ju otroligt vilka grovisar. Men jag tror vi har någon som är ännu grövre än den här. Den som är uppe vid trappan, den är ännu större. ännu större. Jag tror den, eller kolla på den här. Ja, verkligen. Café Olé brukar vara... Vilken grofsing. vet du. Ja. Jättestora. Sen har vi klippt av, det var en Penhill Watermelon. En Penhill Watermelon skulle varit en 10. 1 meter hög och 25, ja. Blomstorleken stämmer ju, men höjden inte så mycket kanske. 1 meter hög ja. Men han blev 2 meter. Jäklar, ser ni? Vilken grofsing! Den har vi kvar. Vi kanske kan spara den en liten stund till.
Den som du håller i. Den här? Ja. Nej, Mm. tyvärr. Kolla. Ja, jag måste ge den. Om jag lossar på den Ja, då så försvinner säger den. det knak. Och då är den goner. Det är en goner. Mm. Riktigt en goner. Ja, det är bara att klippa vidare. Slakten fortsätter. Usch, vad det lät hemskt. Du ser ju vad deprimerande de ligger ner. Ja, jo, jag vet. Ja. Jo, det går bra. Kom igen nu. Klipp! Om du trycker lite. Jag har haft en större sekatör helt enkelt. Kolla. Så pinnen. Det skulle vi gjort innan vi började. Men så duktiga är inte vi. Så. Shit. Kolla vet du. Ja. Vilket as. Ja, så vi tar och gräver upp den första. Det här är Clyde's Choice. Så vi får se helt enkelt hur stor den har blivit i år. Superintressant. Var försiktig då så man inte förstör. Men det är svårt. Den är riktigt stor du. Nej, du kan inte ta den längre bort där. För... Ja, den är här. Nej, men du kan det Här. är en annan där. Vi har planterat dem för tätt. Ja, verkligen. Oh no. De är lite för tätt planterade här. Men nu så, den kommer allt. Jag är försiktig. Nej. Den är... Nu. Som julafton är. Ja, verkligen. Julafton för oss. Kom tidigt. Jäklar. Jag vet inte om den finns med på bilden. Sen är det ju att vara försiktig och få bort överskottet av jord som finns. Den kan vi nog dela direkt sen. Den här blir ju massiv. Ja, det här är det svåraste egentligen att få bort utan att förstöra. Men nu har det ju regnat så det växer så. Ja, det är ju svårare när det är lite blött. Men jag tror att vi får låta den vara. Vi tar det här. Så får vi se. Så, här ser man här hur de växer. Knölarna. Och så blir det en liten rot längst ut här. Ja, det är sugrötterna. Ja, precis. Sugrötter. Så. Hade du med skylten någonstans eller? Bra! Glömmer man att dokumentera det här så kan det vara väldigt svårt om man tänker att ja, men här Clyde Choice ska vi ha där nästa år och sen är det felmärkt. Då kanske du får helt fel dahlia. Och det är så viktigt att man håller ordning på dem. Ja, det är en fin blomma dahlia alltså. Jag verkligen älskar det. Och det krävs ju inte så mycket för att ska få en snygg och schysst bukett liksom. Och dahlior är så, alltså de är ju helt otroliga. Alltså, desto mer du plockar, desto mer såna här döda huvuden om man säger så. Ska vi se, den här är ju när de börjar som tappa blad här under. De ser lite dassiga ut. Då är det dags för dem att försvinna. Och desto mer du gör sånt där, du plockar blommor, buketter och du tar bort de här döda huvudena om man säger så. Desto mer knoppar bildar dahlian och desto mer blommor blir det. Så det är ju helt fantastiskt vilken växt. Jag har fått en del frågor om varför våra dahlior blir så extremt stora, alltså monster. De här är ju ungefär 1,70-1,80 men vi har ju andra som är över 2 meter ungefär. Som kanske egentligen ska vara mellan 1 och 1,30, 1,50 kanske. Men de blir alltså mycket större än vad de skulle bli. Jag tycker ju det personligen är superkul att de blir så här monster för att desto mer att se på. Men jag ska berätta några grejer som vi gör, några tips kanske om skötsel på dahlior. Vi köper bara dahlior i knölar, alltså vi köper dem i knölform. Alltså det finns ju såna här sommardahlior som man kan köpa i butiken. Men de blir oftast ungefär 1,5 meter ungefär i höjd. Så de är inte så roliga utan vi köper färdiga. Nej, vi köper alltså knölar. Och planterar då på våren. Vi använder
dressjord och så lägger vi även i kogödsel i jorden för att få en bra balans eller få lite mer näring i jorden. Varför vi använder dressjord är det att dressjord är lite mer porösare än andra jordar. Och dahlian, den trivs i mer lätta jordar, alltså väldränerande jordar. Så att dressjord har fungerat väldigt bra för oss med kogödsel. Vi ger en givagödsel i juli kanske ungefär. För att få lite mer fart i det. Men du ska inte göda dina dahlior för mycket. För då producerar den mer bladverk än blommor. Så att man får inte gödsla för mycket. För då blir det som sagt mer blad än blommor. Dahlior, så fort de har bildat alltså bladverk där man har satt ner dem på våren, knöl i jorden och sen kommer ett bladverk, då behöver de ha mycket vatten. Vi har ett droppbevattningssystem i våra dahlierabatter där de får bevattning på morgon och kväll, ungefär 1 timme. Så att de får rikligt med vatten, och det krävs ju egentligen väldigt mycket vatten för att de ska kunna producera så här mycket blommor. Så att vatten är superviktigt. Vårat vatten i sig är ju från vår egna brunn, så att det innehåller ju, vi har ju alltså ingen filtrering på det här, så att det här är så ren källvatten om man säger så, med mycket järn och mycket andra mineraler som finns i berget. Så att det här är ju liksom ingen, kan man säga, kommunalt vatten, utan det här är rakt ifrån bergsgrunden om man säger så. Och det innehåller så pass mycket mineraler och järn. Och det i sin tur gör ju också att blommorna stormtrivs ju verkligen med det här vattnet. Och sen som sagt, desto mer du klipper en blomma, desto mer du tar bort döda blommor, desto mer kommer den att bilda nya knoppar och blommor. Superkul i alla fall. Jag tycker det är jätteroligt, och som sagt, man kan få hur mycket buketter, man kan ge bort hur mycket man kan komma. Alltså det är helt makalöst vad skoj dahlior är. Det här var i alla fall en liten insikt och en liten berättelse, en liten tips. Du kan säga vad du vill. Det här är vad vi gör för att få såna här dahlior som vi har. Ja, det är väldigt tajt här. Jösses. Man kan nästan bara ana hur massiv den här är. Här var det väldigt torrt också. Ja. Det är så stora som man nästan har vuxit ihop här. Hej! Tung! Man tar bort över skottet av all jord. Men jag tror att den här kommer vara en bjässe. Det är lite jobbigt när det är blött i jorden, för det följer med så mycket. Det var bättre än det var torrt, men det kan ju inte alltid få som man vill. Ja, det är faktiskt torrt här nere. Ja. Få bort så mycket överskott som möjligt. Det gäller ju att gräva ner sig och vara lite sketen ibland. Kan vara gött. Som ni ser så är det mycket lättare om det hade varit torrt. Då är det nästan så att jorden bara släpper så fint ifrån knölarna och rötterna. Men är det blött så är det lite svårare. Så man kan se här vilka. Jösses. Den här var fin. Superfin. Vilket praktexemplar på den dahlia. Den här kan man ju dela till väldigt många fler. Men det gör vi inte nu. Nu går vi vidare till nästa del i processen.
Och det vi gör nu egentligen, det är att man tvättar den. Alltså man spolar bort så mycket jord som möjligt. Det gör ingenting om man har kvar lite jord. För den kommer ju ligga och torka nu en stund. Men som sagt, hade det varit så att det var en torr jord så hade man ju sluppit att spola den så här. Men det här är ju lite mer, kan man säga, effektivt och lite försiktigare sätt att få bort jord runt knölarna. Man kan ju se att den är riktigt välmående. Superkul! Även om det är mindre kul att gräva upp dem. Det är ju sådär. Varför jag valde vit tröja, det vet jag fasken alltså. Det var ju inte riktigt den lämpliga tröjan kanske för dagens uppgift. Men, ja. Man kan inte alltid ha tur när man tänker. Nej, men du menar att jag alltid har tur när jag tänker. Jag mår bra. Nej, det menar jag inte. Medan jag håller på där och spolar så kan vi kolla på de andra. Det blev ju ett gäng som vi fick grävt upp nu. Och man kan se att man får få bort så mycket jord som möjligt. Och den här, alltså jag måste bara visa den här. Vilken megaknöl! Ha? Mucho grande knölen. Ja. Oj, nu ska vi se om det får plats här då. Så vi lägger dem på en lastpall och så får de torka en stund. Och anledningen varför man vill att det ska torka är det att det bildar man alltså en hinna. Alltså själva knölarna får alltså ett skal, men lite förhårdnad längst ut på den. Och då blir den mer tålig. Tål vintern bättre helt enkelt, så att den är mer, så den mår bättre till våren när vi ska plantera dem igen. Så att upp på pallen och så får de torka några dagar, så får vi se sen om vi kan filma nästa steg i hanteringen inför vintern. Det här var ju allting för idag, gott folk. Liten uppgrävning av dahlior. Ja, det är ju inte alls så jäkla roligt allting, men det här måste man göra. Alltså man får njuta av blommorna. Och nu var det dags att säga adjö. Men vi har ju en del kvar som jag tycker är jäkligt roligt och skönt. Och ja, man får njuta av dem så länge helt enkelt. Superkul att du var med och titta, och jag hoppas verkligen att du tyckte det var roligt. Glöm nu inte att trycka på prenumerera så du inte missar nästa video som kommer här på kanalen. Ha det nu så jäkla bra, så syns vi i nästa video. Hej då!